Ja, det har ju hänt en hel del sedan Brexit röstades igenom. Jag tänkte att vi ska gå igenom de viktigaste milstolparna, men vi börjar i den änden den 23 juni 2016 när brittiska folket gick till val om ett utträde ur EU. Och det slutade med att 51,9% röstade ja och 48,1% röstade nej för Brexit. Och planen har ju varit att det här ska gå i verket den 29 mars 2019. Men det har hänt en hel del sedan dess. I december 2017 så enades EU och Storbritannien om grunderna för ett utträdesavtal. Och kärnfrågorna där, det gällde bland annat EU-medborgares rättigheter i Storbritannien efter Brexit. Och det handlade också om hur man ska hantera gränsen mellan Irland och Nordirland. Och den 9 juli 2018 så fick premiärministern Theresa May en del motgångar, för det var flera ministrar i partiet som valde att hoppa av eftersom de inte höll med om hennes strategi för Brexit. De här ministrarna, bland annat Boris Johnson som vi ser här på bilden, de ville se en hårdare Brexit än den som Theresa May försökt genomföra. 25 november 2018 så gav ledarna för de 27 EU-länderna sitt godkännande för utträdesavtalet och den politiska deklarationen om de framtida relationerna mellan EU och Storbritannien. Och det var ju en viktig milstolpe för Theresa May. Så går vi vidare till den 15 januari 2019 då Theresa Mays förslag till utträdesavtalet röstades ner i underhuset i parlamentet med rekordstor marginal. Och dagen därpå så höll man också en missförtroendeomröstning om Theresa May som slutade till hennes fördel och med att hon fick sitta kvar. Och den 29 januari så var en ny omröstning i det brittiska parlamentet och den här gången så uppmanades regeringen att söka alternativa arrangemang för den omdiskuterade nödlösningen om Nordirland som kallas för backstop och som är tänkt att hålla kvar hela Storbritannien i ett gemensamt tullområde med EU från början av 2021. Ja, där hade ni några av de viktigaste milstolparna under Brexit-förhandlingarna.